Och nu är det jul igen och julen varar in till påska. Nu är det jul igen och nu är det jul igen och julen varar in till påska. För det var inte sant och det var inte sant, för däremellan kommer fasta. Och det var inte sant och det var inte sant, för däremellan kommer fasta. Nu är det jul igen och nu är det jul igen och julen varar in till påska. Nu är det jul igen och nu är det jul igen och julen varar in till påska. Och det var inte sant, men det var inte sant, för däremellan kommer fasta. Och det var inte sant, och det var inte sant, för däremellan kommer fasta. Nu är det jul igen, och nu är det jul igen, och julen varar inte påska. Nu är det jul igen, och nu är det jul igen, och julen varar inte påska. Och det var inte sant, och det var inte sant, för däremellan kommer fasta. Och det var inte sant, och det var inte sant, för däremellan kommer fasta. Nu är det jul igen och det här är Håkans och Pias julspecial. Och visst är det roligt med jul. Vi blir alla lite som barn. Ja. Och det tror jag vi får vara. För julen, det är ju barnens högtid, det är en glädjehögtid. Och, ja. Ja, och ju äldre man blir så får man faktiskt säga det att nu är det jul igen. Va? Och ibland så blir det så att det kommer jul och på jul. Och man nästan inte hinner packa ner julljusen innan de ska upp igen. Så nu är det jul. Men julen, tack gode Gud för julen som är gåvornas högtid. Ja. På det viset att vi ger gåvor och det är faktiskt saligare att ge än att ta. Så det är klart vi hoppas på att få någon julklapp. Ja, men jag måste berätta, jag läste en artikel om, av Stefan Einhorn faktiskt. Ja. Så han sa att varför folk är så glada på jul, det är egentligen inte för att de får julklappar, utan de ger. Mm. För när människor ger så blir man glad. Ja, ja, det finns en verklig andlig sanning. Ja. Och verklighet i det. Att ge och så blir man glad. Och därför så vill vi uppmuntra till att ge julklappar. Det ska inte vara sånt att nej, men julklappar, det hör till inte julen. Tänk på vad Gud gjorde. Ja. Han gav oss sin ja. Egen son. Sin enda son dessutom. Så gav han för att vara så tro på honom. Och det är du och jag och många, många fler. Och många fler ska vi bli. Men i vilket fall som helst. Så vi fick Jesus. Gud gav oss Jesus. Och vi tackar för honom. Och nu på julen en del märkliga konstiga saker att man ska inte det ska inte vara så mycket. Ja, det kan finnas en balans på det hela, men jag kan ju säga att vi tar in julgranen. Ja, absolut. Och sen så slänger vi ut den igen. Ja. Och den hinner ju faktiskt torka mellan jularna, men i alla fall så låt oss ha lite jul och jullekar och som vi gjorde här senaste jul, vi dansade med barnbarnen runt granen, sprang omkring nu i jul igen. Ja, de tyckte det var så roligt och inte blev de världsliga av det. Utan julen är en glädjefest och mest av allt så gläds vi för Jesus. Ja. Det som du kommer att göra många gånger, hoppas jag, det är att höra julevangeliet. Mm. Om du öppnar tv, om du öppnar radio vid rätta tillfällen. Och om du går i gudstjänst, du behöver gå i gudstjänst. Gå på julafton eller på juldagen, på julottan eller på annan dagen. Och hör evangeliet i jul, därför du har tid till det. Och du kan också, en sak med jul som är så bra. Ja. Det är att det är lovligt att vara lite... Precis. Ja. Ja. Så du kan ta med dig dina ofrälsta släktingar. Ja. Tycker inte, vad jobbigt att de kommer hit i jul igen. Nej, så tack gode Gud att de kommer. Nu ska vi gå på julgudstjänst och sjunga julens vackraste sånger. Jag vet inte vilka som inte är de vackraste. Men, ja. men det finns ju ett speciellt utval som är vackra, härliga sånger. Va? Och sen, som ja. Men ja. Som sagt var, också att ge julklappar. Ja, och vi kan ge till grannan också. Ja. Vi behöver inte ge precis att ja, du är min bästa vän så du får en julklapp. Vi kan ge till grannar och evangelisera på det sättet också. Precis. Och de undrar, varför får jag det här? Och ge någonting med andligt innehåll, en CD eller en bok som är högaktuell, Staxets bok eller någon CD-skiva. Beställ för de Kanal 10 eller någon annan liknande sammanhang. Ja. Så ska du få se att din gåva
i en sådd in i god jord. Och vi kan på det sättet använda oss av julen också samtidigt som vi njuter av den. Pia, en liten del, något litet utdrag ifrån julevangeliet ska vi väl ändå ha, va? Ja. Vi vet att det är Lukas 2. Ja. Ja. Så om du har Bibeln, Lukas 2. Och vi läser inte hela, därför det finns en del ord och namn här som kanske är lite krångliga att uttala. Men det står om att Maria och Josef kom till Betlehem. Och där så födde hon sin förstfödde son. Och lindade honom och la honom i en krubba eftersom de inte fick plats i härbärget. Så hon födde sin förstfödde son. Mm. Och då läser jag lite till och sen så kan du kanske läsa det. Då stod den Herrens ängel framför dem och Herrens härlighet lyste omkring dem. Och det blev mycket förskräckta, men ängeln sa, var inte förskräckta. Se, jag bär bud till er om en stor glädje för hela folket. Här ser du, Gud välsigna folket med en stor glädje, Jesus är född, ty idag har en frälsare blivit född åt er i Davids stad och han är Messias, Herren. Och så kan du läsa det. Och plötsligt var det tillsammans med ängeln en stor himmelsk här som prisade Gud. Ära vare Gud i höjden och frid på jorden till människor hans välbehag. När änglarna hade farit upp till himlen sa herrarna till varandra, låt oss nu gå till Betlehem och se det som har hänt och som Herren har låtit oss få veta. Och så gjorde de det. Ja. Och så gick de iväg till Betlehem och de såg det som Gud har talat om. Och uppenbarligen att det måste ha varit en våldsam jordbävning i deras sinnen. Men de gick och tittade och det var precis som, det var, som de hade hört det. Ja. Och så står det, och herdarna vände tillbaka och prisade och lovade Gud för allt som de hade hört och sett, alldeles så som det hade blivit sagt till dem. Ja. Så de mötte Jesus på det sättet som Gud uppenbarade honom för dem. Och de såg att det var precis så som Gud ville att det skulle vara. Ja. Och jag trodde att de här elementen som vi har läst, de är precis de samma för oss, va? Jesus har kommit, Maria födde, och vi säger tack gode Gud för Jesus. Tack, Jesus. Vi kan också säga tack gode Gud för Maria. Jag tror att vi ska tacka Gud för mamma Maria, lilla unga flickan som ställer sig till förfogande och som säger att det får ske så som Gud har talat till henne om det. Så att hon protesterar inte, utan hon är villig och till förfogande. Och så föder hon Jesus. Vi säger tack för det. Och så säger vi tack för att Jesus kom och härligheten kom. Amen. Glädjen kom, sången kom, änglarna sjöng. Amen. Tänk om vi skulle låta änglarna lära oss sjunga lite i julhelgen här. Låt oss sjunga tillsammans med änglarna. Ära vare Gud i höjden och frid på jorden. Ja, det låter som en utopi i dagens läge. Men du kan lita på att han som kom, han kommer tillbaka. Fridsfursten kommer tillbaka. Han är underbar, ett ord, väldig Gud, evig fader och fridsfurste. Så vi är så tacksamma för julen och så ska vi som sagt vara använda julen, inte äta för mycket, gärna dela med oss lite. Ja, det ska vi göra. Bjud in någon ensam tant som sitter i något hus intill eller i någon lägenhet intill och säg att kom in på julmiddag. Ja, men snälla någon, vi har ju så mycket släkting. Det finns alltid plats för en till, ja, så det dukar inte aldrig absolut till. Och så ska vi dela med oss och se att Jesus, han är till för oss alla och vi tar emot honom. Tack, stor Jesus. Gud välsigna dig. God jul. God jul. Nu är det jul. La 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 la. Nu är det jul igen. Nu är det jul. La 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 la. Nu är det jul igen. Jesus barnet, vi hyllar med vår sång. Att bli Guds barn, det är vår julesång. Yeah. Nu är det jul, la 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 la. Nu är det jul igen. Nu är det jul, la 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 la. Nu är det jul igen. Yeah.
har vi rätt att bli Guds barn. Det är vår julesång. Nu är det jul, la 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 la. Nu är det jul igen. Ja, nu är det jul, la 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 la. Nu är det jul igen. Jesus barnet, vi hyllar med vår sång. Har vi rätt att bli Guds barn? Det är vår julesång. Det är vår julesång. Yeah, yeah, yeah. Det är vår julesång. God jul!